från barnhemmet. Där borta ända sedan jag var liten. Jag minns inget annat hem. Och ingen annan mor. Jag stannar innan. Fröken Hök. Igår åker jag hela vatten över henne. Och fast det inte var meningen så skulle hon alltid säkert ge mig stryk. Jag ville nästan hellre dö än ta emot stryk. Så jag rymde. Gunnar, min allra bästa vän, är kvar där på Västerhaga. Han tog sig inte följa med mig. Jag är färdig med det där med barnhemmet. Jag vill ta reda på någon annanstans och bo. Och vill hitta någon som vill ha mig. Värst vad du ser för skrämd ut. Tror du jag äter barn? Nej. Vad är du för liten prick? Men vad heter du? Rasmus. Rasmus. Alltså Rasmus. Har du rymt hemifrån? Nej. Inte hemifrån. Se inte så vätskad ut, sa jag. Jag äter inte barn, har du sagt. Då ska jag vara jädrigt hungrig. Har farbror inget hemifrån? Farbror? Ser jag ut som en farbror, va? Om jag rymt hemifrån? Jo, det kan nog tänkas. Är farbror luffare då? Men låt bli och farbror, men är det bra? Oskar. Luffare, sa du? Har du hört talas om paradisoskar någon gång? Nej, det är jag det. Paradisets luffare och Guds rätt i ök, det är jag det. Varför är Oskar Guds rätt i ök? Mm. Ja, då ska väl vara det också. Det måste finnas någon som går på luffarna i Guds rätt i ök. Gud vill att luffare ska finnas. Vill han? Ja, det vill han. Om man har gjort sig så mycket besvär och suttit och knåpat ihop hela jorden så vill jag väl att allt ska finnas, begripet. Ja, hur skulle det se ut om allting fanns, utom just luffar? Guds rätt i ök, jo men. Nej, det ska smaka bra med lite frukost. Radidadadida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 d
Har du en flaska mjölk stående så här någonstans? Ja! Ja, som sagt, nu ska vi smaka bra med lite frukost. Du vill inte ha en vanlig enkel fläskmacka, va? Nej. Sådana som du äter väl bara välling med russin i morgnarna. Så ja. En vanlig enkel fläskmacka, det vill du inte ha, va? Jo tack. Jo tack, om jag får. Nej, fint. Mjölk. Mera smörgås. Får jag? Är du råd till det? Ja.
För all del, alla bondkärringar är inte snåla. Den som gav mig de här kände nog på sig att jag skulle träffa dig. Gå! Jag spelar för folk, förstår du? Ja, inte bara man känner sig som någon sångfågel riktigt, men det kan inte hjälpas. Vänta inte med att sjunga tills du blir gammal. För i så fall så kan det hända sig att du dör. För du sjunger en enda sång. Lyckan kan vara svår att fatta, den går förbi dig. Och i så fall så kan det hända att du får vänta. Sådan väntan kan bli för lång. Därför är det bäst att ta det som det är. Det är ingenting att göra åt. Du kan lika gärna vandra vägen fram och le. Det hjälper dig med sut och gråt. Rajdar idag. Ja la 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 la. Da-da-di-da-dam, di-da-di-da-di-da-di-da. Vänta inte med att älska tills du blir gammal. För i så fall så kan det hända sig att du dör. Men du älskar enda gång. Ja, tack så bra. Ja, du förstår, folk, de älskar att höra visor om kvinnfolk blir ihjälrivna av lejon eller övergivna av sin Alfred. Eller den här. Sorgerliga saker hända än i våra dar min sam. Sorgerliga ser dock denna vän om fröken nattiga. Jag vacker var hon som en ängel, ögonblå och kind så röd. Smärt om livet som en stängel, men hon fick en grym medlem. Ja, ju sorgligare saker som händer, desto belåtnare blir vårt dyster. Ja, ibland! Och gråter kärringarna så det skvalar om det. Ja, och så får jag en slant. Ja, eller fläsksmörgås. I bästa fall. Är du färdig? Ja, tack. Det var det godaste jag någonsin ätit. Alltså. Men du är blå i Kina, pojk. Du får se till att komma härifrån. Få lite värme i kroppen. Oskar! Oskar! Jag skulle också vilja bli som den där paradisluffaren. Sådana som du ska inte gå på luffen. Sådana som du ska vara hemma hos sina föräldrar. Men jag har inga föräldrar. Jag har inga föräldrar! Jag håller på att leta. Jag kan inte få gå på luffen med dig. Bara medan jag letar. Vad är det du letar efter? Efter någon som vill ha mig. Tror du i alla fall inte att det finns någon som vill ha en pojke med rakt hår?
Då finns det väl de som vill ha pojke med rakt hår. Ja, huvudsaken är väl att grabben är renhårig. Renhårig är jag. Rätt så åtminstone. Hör du, nu får du vara så full i vänlighet och tala om vart du kommer ifrån. Från Västerhavet, från barnhemmet. Men jag vill inte dit igen. Nej. Varför rymde du då? Hade du gjort någonting som inte var bra? Jag hällde vatten över fröken Björk. Ja. Men det är inte sånt där som inte kan hålla fingrarna i styr. Har du inte knyckt något, va? Jo. Nej. Du kan inte ha det till kompis. Om man knycker när man går på luffen, då är det klipp förstås. Då tar länsmannen innan man hinner smita sig. Nej, du kan inte ha det till kompis. Snälla, snälla, Oskar! Det hjälps inte med snälla, adjö! Vad hade du knyckt då? En skorpa. Men jag skulle ju rymma. För att ha någonting att äta. En skorpa? En sån stråtrövare och bandit! En skorpa räknas inte. Kan man vara en sån där jöken då? Ja, så noga är det inte. Kan jag få bli din kompis då? Du kan få följa med mig ett slag. Då får vi se, vi trivs nu. Tack snälla, Oskar. Jag trivs redan idag.